Vad gott det var med lite frukost. Ja. Vet du vad vi ska göra idag, Molly? Nej. Va? Vet du inte? Vi ska ju ha vår tjejdag idag. Har du glömt det? Tjejdag? Ja. Rebecka kan berätta. Ja, vi ska gå till ett vattenbollsspa. Vattenbollsspa? Vad är det? Det får du se. Det kommer i alla fall bli skönt och så roligt. Ja, det var ganska länge sedan vi var där sist. Och min Molly är det första gången. Jag får se hur er tjejer klarar utan en stark kille som kan komma och rädda er från ni drunknar, va? Drunkna? Nej, var inte orolig. Vi kommer inte drunkna. Pappa, skoja bara. Vi kan klara oss utan dig, pappa. Ja, det får ni se idag. Man behöver såna här dagar ibland. Vad är ett vattenbollspa? Det är ett ställe där man kan slappna av och ta det lugnt och så finns det en massa roliga rutschkanor där. Wow! Ja, det ska bli jättekul. Det var ganska länge sedan vi var där också. Ja. Är ni klara? Ja, jag är klar, mamma. Är du också klar, Molly? Ja. Bra, då kan vi börja åka snart. Ja, och jag ska ta vår kila iväg till jobbet nu så att... Hejdå, Molly. Hejdå, pappa. Ha det så bra nu. Såklart, vi ska ha det bra. Hejdå, Rebecka. Hejdå. Hejdå, älskling. Hejdå. Sen. Ja. Skönt med bara oss tjejer idag, eller hur? Ja, verkligen. Även fast pappa inte är så jobbig så. Jag har det där. Åh, nej! Nu går jag. Vi som trodde han hade gått. Hejdå. Hejdå, gå nu. Ja, hejdå. Puss, puss. Puss, puss. Ska vi ta och duka ordning? Nej, mamma. Jag kan göra det om du vill. Åh, kan du göra det? Vad snällt. Ni kan gå och fixa ordningar. Bra. Kommer du, Molly? Snart åker vi. Ja, du kommer tycka det är så kul. Kom. Wow, jag har aldrig sett så här många vattenkulor förut. Nej. Men här är bara vanligt vatten. Ja, det är för att alltid innan man ska börja bada i sina vattenkulor så ska man börja bada i vanligt varmt vatten som en start. Och sen i slutet ska man göra likadant. Vad coolt. Det ska bli så himla kul. Ja, ska vi börja? Ja, det kommer bli verkligen så skönt. Okej, jag hjälper dig. Var det skönt? Det var jättevarmt. Bra. Du får börja bada en stund. Kan inte vi göra tillsammans? Ja, ni båda får nog kanske plats också. Ja, visst. Gud vad skönt. Men sen kommer det bli ännu skönare. Ja, det hoppas jag. Oj. Det var jättekul. Vad bra. Vad modrig vad som doppar dig. Ja, nu är det bara min tur. Fast... Ja, jag vill inte bli så blöt om håret. Nej, man måste kanske inte, men... Så var det skönt? Ja. Nu är det min tur. Mamma. Kolla på alla spännande saker, Molly. Visst är det mycket? Ja, verkligen. Kan vi börja snart? Ja, snart. Efter mamma badat klart. Okej. Okej, tjejer. Var ska vi börja? Det finns mycket saker här. Ja, verkligen. Vad vill du börja med, Molly? Kanske... Badkarret. Badkarret? Ja. Ja, det blir en bra start. Ska ni två börja hoppa i? Tillsammans kanske? Ja, det blir bra. Kom. Ja. Här är det, fina badkaret. Ja. Det är verkligen inga folk här idag. Ja, visst är det skönt. Ja, verkligen. Jag har aldrig varit helt själv här. Eller ja, med er också såklart. Nej, inte jag heller faktiskt. Kan du hjälpa mig upp? Ja, såklart. Så. Vågar du? Jag vet inte. Vill du känna på oss först? Okej. Wow. Hur känns de? Väldigt. Slimmiga. Slimmiga? Nästan som en tunga. Oj då. Vågar du hoppa i också? Ja. Vill du det? Ja.
Hur känns det, Molly? Jättekul. Är det skönt? Ja. Åh, nu är det snart vår tur. Ja, du kan hoppa i också om du vill. Åh, det ska bli så himla skönt. Det var så länge sedan jag gjorde det här. Molly. Oj, nu ramlar det ut massa här också. Så. Är det skönt? Ja, jätte. Är ni kvar här så ska jag gå och hitta någonting också som jag kan bada i. Ja, visst. Kul. Jätte. Wow. Är det kul? Ja, jätte. Wow, det är så kul. Ja, visst är det skönt? Ja, det är det. Verkligen. Ska vi gå vidare? Okej. Vad ska vi göra då? Ska vi kanske åka en rutschkana? Ja! Kom då. Jag kan hjälpa dig. Första gången här på dig. Kul. Ja. Då ska vi börja med en vanlig rutschkana först. En vanlig? Ja, någon som inte går till vattenbollarna. Okej. Nej. Det blir bra. Jag tar emot dig. Ja. Gick det bra? Ja, det var kul. Vad bra. Det var nog meningen, tror jag. Vad ska vi göra nu? Vill du åka den där rutschkanan? Den går rakt ner i vattenbollarna. Ja. Ska du åka då? Var det kul? Ja, jätte. Jag vill åka igen. Ska vi inte kolla på alla andra saker först? Det finns jättemånga andra rutschkanor. Ja. Kom. Tror du vågar åka den där med min Molly? Jag vet inte. Den ser ganska läskig ut. Åh, jag förstår. Men du kan kolla på när jag åker om du vill. Vill du det? Ja. Bra. Stanna där så går jag upp och så åker jag. Ja. Håll utkik. Jag kommer landa där, okej? Okay? Okej, okay, då åker jag. Wow! Aj, oj, jag landade inte i vattenbollarna i alla fall. Den här kanske är till för de som är lite yngre. Men kul var det. Jag vill också åka. Vill du det? Ja. Vågar du då? Ja, det är klart jag vågar. Okej, okay, jag stannar här och kollar på dig. Ja! Titta, det kommer bli så kul. Vågar jag verkligen? Ja, jag måste våga. Går det bra, Molly? Nu åker jag. Det var jättekul. Det åkte jättefort. Det var bra. Nu åker vi något annat. Ja, kom. Åh, nej men hej tjejer. Vad har ni gjort för kul då? Massa roliga saker. Ja, vi åkte rutschkana, jättemånga. Och badat i vattenbollarna. Och gungat gungbräda, det var jätteroligt. Vad bra, vad kul. Vad har du gjort, mamma? Jag har bara legat här och tagit det lugnt, det har varit jätteskönt. Kan vi också bada dit? Ja, såklart vi kan. Vi kanske ska byta ställen nu till badkar istället. Gud vad skönt. Hjälp mig upp. Vad bra Rebecka, du tar hand. Ja, såklart mamma, jag gör allt.
klart jag hjälper till. Det var kul. Hjälp mig då. Jag ska. Oh, gick det bra? Wow, det är så mycket. Gud, vad kul det är. Nu ska jag också hoppa i. Ja. Skönt det. Visst är det. Och om vi blir lite trötta kan vi bara sätta oss här. Kan man sitta där uppe? Ja, det är klart man kan. Det är en soffa. Här, det är som att det är vårt vardagsrum. Ja, nästan. Fast vi inte har en tv. Gud, vad skönt. Kolla, där finns en gunga. En gunga? Va? Var? Bakom dig. Vill du gunga på den? Ja, det vill jag. Det är det min vattenkulor i. Ja. Wow. Rebecca. Rebecca. Ja, vad är det, Molly? Jag trodde det sov. Vad skönt det var. När ska vi åka hem? Ja, vi har varit här ganska länge nu. Ja, och jag har redan hunnit åka den där röda, roliga rutschkanan 1000 gånger. Så många gånger? Ja, från början tyckte jag det var jättekul. Men nu börjar det bli lite tråkigt när jag åkt så många gånger. Jag trodde inte ens det gick att tröttna på rutschkanan, men tydligen gör det. Okej, ja, om du börjar tröttna på rutschkanorna så betyder det verkligen att vi ska åka hem. Kom, vi går och säger till mamma. Oj, hon verkar ha somnat. Kom, Molly, väck henne. Hon kanske också tyckte det var tråkigt här. Nej, det tror jag inte. Jag tror bara hon tyckte det var så skönt. Så hon somnade. Mamma, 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 vakna. Mamma. Molly, där är du ju. Gud vad jag saknat dig. Va? Nu fattar jag ingenting. Vi har bara varit borta från varandra en halvtimme. Va? Oj. Ja, jag måste ha drömt. Herregud. Drömde du om mig? Jag drömde en hemsk dröm. Usch, är nu kanske bättre att vi åker hem. Va, sa du det på riktigt? Du brukar ju aldrig veta att vi åker hem nu. Du brukar ju vilja höra hur länge som helst. Men nu kanske vi faktiskt ska åka hem, eller hur? Ja. Kom, Molly. Men det var ändå väldigt kul här, eller hur? Ja, vad tyckte du första gången, Molly? Första gången du var här? Jättekul. Vill du komma tillbaka? Ja, verkligen. Ja, det vill nog jag också. Okej, ja, kom, nu går vi.